För lite drygt 2 år sedan så här i vintertid så gjorde jag en video om polisens nya V90 Cross Country. Och som många säkert redan vet så är 2200 stycken polisbilar på väg in i deras bilpark i sommar. Det är stadstypen XC60 och kombimodellen av V90 med en väldigt avancerad teknisk utrustning. Men som ni ser så har vi en bra bit dit så här mitt i vintern. Så idag så ska vi ta en titt på deras Tiguan. En kraftfull SUV från Volkswagen som Linda på ordningspolisen här i Umeå kört sedan ungefär ett år tillbaks, dag som natt. Det här är då en 4-cylindrig radmotor. Den är en 2 liters TDI. Den har 240 hästkrafter, 400 Nm. Det rör på sig. Det gör det. 0 till 100 på 8 sekunder, så att den gör det den ska. Och den här SUVen, den har haft ett år nu? Ja, ungefär ett år. Så att alla har nog hunnit köra den på ordningen och är väldigt nöjda. Ja, Volvorna där, de var inte så populära på grund av dålig sikt, eller? Nej, precis. Och mina lite kralligare kollegor har ju lite problem att ta sig in och ur den. Eftersom att den är så pass låg också. Men ja, den här är lite mer uppskattad. Men trots det så ska ni få in fler Volvos också? Ja, men det är ju en ny modell. Så att förhoppningsvis ska det bli bättre sikt och även att ta sig in och ut ur den också. Vad det gäller ljusrampen då, den här orangea, det är något nytt? Ja, precis. Det är väl för att leda trafik vid typ trafikolyckor. Fram lyser den då orange, bara ett konstant ljus. Och sen bak så kan man dirigera trafiken antingen till höger eller vänster. Är det här någonting som ni har känt har varit ett behov så att ni själva krävt det? Nej, det är ingenting som jag vet om det är något som vi har krävt. Men en fördel är det i alla fall. Och sen har vi den som lyser fast blått sken. Precis, våran Cruise Light. Den har ju varit på test, men den är kvar nu för att stanna. Och ja, fungerar som våran polisbils reflexväst, kan man säga. När vi vill synas lite extra. Och sen har vi själva utryckningsbelysningen. Precis, blinkar blått lite överallt. Ja, ni syns ju verkligen. Ja, men det gör vi. Och det känns också att det syns. Att vi syns när vi kommer. Sen har vi även att vi kan slå på helljusblinken som också är väldigt effektiv. Ja, den vet jag ambulansen brukar köra mycket med. Ja, men precis. Och det... Ibland så syns inte det blåa ljuset när man kommer långt bakifrån. Men när man slår på helljusblinket, då blir det ju en annan reflektion i backspeglarna för de som kör framför. Och här bak har det förändrats lite också. Precis, vi har gått från den här hutchen som vi hade till höger till den här avlånga. För att? För att det ska rymmas lite mer, tror jag tanken är. Allting blir lättillgängligt, man slipper leta i olika lådor. Utan vi har en låda nu där vi har allting som vi behöver. Ni får inte plats någon jycke där? Nej, där får ni inte plats någon hund, utan då har vi ju speciella hundbilar för det. Det finns mycket grejer här i. Det finns jättemycket grejer, allt vi kan tänkas behöva. Vi har lite sjukvård, vi har beslagspåsar, alla viktiga papper vi kan tänkas behöva. Och så lite trafik, varningsljus och varningsbloss och så. Och böteslappar? Nej, de har vi i benfickan. Det som är lite roligt med det här är att tidigare videos har ju folk... klagat på att de tycker att ni ska vara ute och jaga bovar istället. Och det var ju till trafikpolisen, men ni är ju på ordningen och ni jagar faktiskt bovar. Ja, det gör vi. Varje dag, 24/7. Vad är det som skiljer ingripande då och trafikpolisen? Alltså, trafiken, de fokuserar ju mest på trafik, så är det ju. Men det gör ju också vi i mån av tid. Först och främst så är vi ju HR-bilar, så vi åker när man ring 112. Men sen så har ju även vi hastighetskontroller och nykterhetskontroller. I mån av tid. Och när du ska ta in och ur med låst bil, då räcker det med fingret? Precis. En hand på handtaget så behöver man inte ens klicka på nyckeln, utan det går väldigt fort in och ut. Men du måste väl ha nyckeln på också, ja, så att man känner av att det är du som äger bilen? Ja, precis. Jag har alltid nyckeln på mig. Men när det ska gå snabbt och in och ut ur bilarna så behöver vi inte där leta åt nyckeln, hitta rätt knapp och trycka upp, utan vi kan bara slita upp den. Det var inte så förr i tiden? Det var inte så. Nej, tyvärr. Inuti då, vad det gäller liksom tekniken här inne, har det förändrats någonting här?
Nej, utan det är ganska samma. Vi har ju vårt system och det är väl det här touchpanelen som är lite annorlunda. Men det är ju olika i alla bilar. Är det jobbigare med touch än reglage? Nej, det tycker jag inte. Det går snabbt och det är inte som att det är någonting kritiskt man måste ändra på touchpanelen, utan det kan man ta sig tid att ändra. Men hur är den att köra då efter vägarna kontra V90? Den blir ju lite mer påverkad av sidokrafter, men det har väl lite grann med tyngdpunkten att göra. Men annars så, alltså båda två är jättetrevliga bilar. Jag kan som inte säga någon jättestor skillnad. De har ju samma markfrigång, den här och V90, så att det är inga problem att ta sig fram med den här eller med V90. Är det en bra jaga bovarbil det här? Det är det absolut. Vi griper många. Och då hamnar man här. Det är busplats. Sitter man ens skönt där bak då? Ja, alltså det är sköna säten även där. Jag tror att man har även rumpvärme där bak. Bussäkert. Men du, den här stolen, den finns inte i Volvon i alla fall. Nej, precis. Den är ju inte skålad och sen så har den faktiskt massage. När använder ni det då? Ja, men om man ska sitta länge i bilen, vilket vi egentligen gör ofta. Men kanske om man ska vakta en bomb eller någonting. Så är det 7 timmar. Det kan vara trevligt. Men ni kör andra bilar också inne i, liksom på jobbet? Ja, det är ju den här och så är det V90. Sen har vi också en buss. Men det är de tre som vi som ordningspoliser har. Vilken är din favorit då? Jag gillar ju ändå V90. Det är alltid en favorit. Men den här, när man väl får köra den, så är den jättetrevlig att köra. Så är det. Men om du fick välja så blir det Volvo? Då blir det Volvo. Är det roligt det här då? Ja, det är det ju. Det är ett jätteroligt jobb. Och kul med bilar. Var det som du trodde att det skulle vara? Nej, det var det absolut inte. Det är betydligt mer arbetsuppgifter som vi har som jag inte trodde att vi hade. Så du rekommenderar fler tjejer också att söka? Absolut, det gör jag. Vi behöver mer tjejer i myndigheten.